Hej! Välkomna till morgonverandan här på fantastiska fina Örnvägen på Fågelberget. Kom med in så ska ni få titta på den här trerummaren. Vi börjar i hallen. Här finns det klädavhängning. Jättepassligt. Och på vardera sida hallen så har vi ett sovrum. Vi kan ta sovrum nummer 1. Här finns garderober. Jättefint, perfekt. Och i det stora sovrummet så finns det en helt fantastisk walk-in-closet. Jättebra. Massor med klädförvaring. Häng på så tittar vi på resten. Fräscht, rymligt, stort badrum. Det här är perfekt att ha som ett litet mini-grovkök och en tvättstuga här inne. Som ni ser, vi har tvättmaskin och torktumlare och dessutom bra med förvaring och en arbetsbänk. Jättebra. Stort öppet, fint vardagsrum som ni ser. Och här borta så har vi det öppet mot köket. Ett fullt utrustat kök naturligtvis med bänkar och mycket förvaring. Perfekt. Och sen hit ut mot väster styr jag nu kåsan ut mot kvällsverandan, eftermiddags- och solverandan. Häng på så ses vi där ute. Jo förresten, en liten men väldigt viktig sak före vi går ut på verandan. Här ovanför mig i hallen så har vi en förvaringslucka som kommer ner med trappa. Så här uppe ovan hallen har man alltså extra förvaring. Och vi är alltså som sagt på fina Fågelberget på Örnvägen i den här otroligt fina trerummaren. Vi var så borta på morgonaltanen. Nu står jag här ute på kvällsaltanen eller eftermiddags- och kvällsaltanen. Det finns tillhörande carport med förråd. Och som jag nämnde där inne så finns det också otroligt fin förvaring ovan hallen. Men nu tänker jag lapa lite mer kvällssol här medan ni får titta på omgivningarna.